Vi har Ragnar Lönn från ett av mina, måste jag säga, favoritbolag, Load Impact. Varsågod och sätt dig. När ni såg Felix von Baumgarten hoppa från stratosfären, då var det Load Impact som såg till att inte allting gick ner. Dock började ju då lasttesta YouTube, för den sajten gick ner. Per Roman från GP Bullhound, som är investmentbanker och kan allt om globalisering. Och Nikolaj Wadström från Brutstraps Labs i Silicon Valley. Nu höll jag på att säga Los Angeles, för det var där jag var sist. Så är det någonting de här herrarna inte vet om globalisering, så tror jag inte riktigt att det är värt att veta. Eller hur? Håller ni inte med mig? Jag tror att man kan alltid läsa mer. Men, men i alla fall från ett svenskt startup-fokus. Och jag skulle faktiskt vilja fråga där, tycker ni idag att svenska startups är tillräckligt aggressiva internationellt när vi jämförs med liknande länder? Jag skulle nog säga att man kan bli betydligt mycket mer aggressiv. Det finns ju de entreprenörer som leder vägen. Videoplaza, Soundcloud till exempel, var väldigt tidiga att lämna stan. Men jag tycker fortfarande ofta, jag sitter i möten med entreprenörer som är så här, du, vad tror du, borde vi sätta upp kontor i San Francisco eller New York? Det är ingenting man kan grunna på ett halvår. Det kan man grunna på en halvtimme. Sen är det bara att köra. Nikolaj? Jag håller med. Det är, man är alldeles för långsam att titta ut i världen, Sverige, tycker jag. Ragnar? Jo, jag håller med också. Vi är ganska dåliga på det här uppe, tror jag. Så vad tycker ni att de som inte redan då har gjort det här ett varv, som inte redan har en framgångsrik exit bakom sig, som vi har sett Martin här tidigare till exempel, eller Hjalmar, ska man liksom först bevisa sitt koncept i Sverige och sen gå nord utomlands, eller ska vi helt hoppa Sverige och kanske använda som en liten testmarknad så där i var lite tysta och sen explodera ut? Alltså det beror ju väldigt mycket på vad man håller på med. Jag menar, är man mathem och säljer mat online, då är det ju rätt bra att stanna i Sverige. Är man ett databasbolag, då gäller det inte att hacka första kodraden för man har flyttat till Silicon Valley. Det stora värdet om man inte har haft en exit med att flytta någonstans där det finns mer relevanta människor, det är ju för att bygga sitt eget nätverk. Så när väl idén verkligen får fart så får man acceleration direkt. Mm. Inte då börja försöka åka utomlands och lära känna någon. Nej. Det blir för svårt. Mm. Ja, men då tar jag mitt väldigt specifika perspektiv. Eftersom jag jobbar med att ta första hand har varit från Europa till Silicon Valley för att bygga globala bolag. Nu är det Asien och Europa. Och vi jobbar väldigt tidigt. Och anledningen till det är att resan till ett skalbart product market fit. Det blir lite svengelska när jag pratar, men det är den världen jag lever i. Så den tar väldigt lång tid i Europa. Alltså, om man, menar du spenderar mycket tid i San Francisco också, din partner GP Bullhound är ju där. Så du förstår nu, eller du är precis med vad jag menar. Att om man tittar på hur bolagen ser ut, människorna som jobbar i bolagen där och de man kan attrahera runt sina startups där, så kommer de från hela världen. Mm. Du kommer väldigt snabbt till en punkt att din produkt appellerar till en global marknad av den anledningen. Det andra är ju, vi kan ju en lång lista varför du måste vara där för att bygga ett skalbart teknologibolag. Men en annan aspekt är ju kompetensen som du kan attrahera till. Det är oftast, om jag tittar på våra portföljbolag, så är det är personer som definierat de industrier de opererar i. Mm. Det är de advisors vi kan knyta till bolagen. Mm. De finns ingen annanstans. Mm. Så alla, det är ju också en miljon andra saker att accelerera resan att komma dit. Så svaret är börja väldigt tidigt, som du sa, om det är en databasbolag, det här är en global produkt. Mm. Och Mårten Mikko som är vd på MySQL, han som är en av de personerna som lever där borta som man pratar med genom hela dem. Men han sa, det var inte från han kom dit, jag menar Index i London och sådär, men de hjälpte ju på resan, men det var inte från han kom till Silicon Valley och Benchmark och det gänget som de verkligen förstod potentialen av att skapa massiv distribution med open source till exempel. Mm, mm. Och de kunde stötta honom i den resan på ett sätt som man inte hade hittat. Men jag tror ändå, för jag håller med, men man måste schaktera väldigt noga. För jag tror det bara handlar om att tänka efter det jag ska göra. Vad är jag mest trovärdig och vad får jag bäst personal? Men när jag startade en investmentbank så flyttade till London. Det kändes trovärdigt. Men till exempel ett dataspelsbolag, då skulle jag absolut inte flytta till Silicon Valley. Då är det mycket bättre att vara i Stockholm eller Helsingfors. Yeah, yeah, för det finns mycket
bättre folk här. Ja. Chansen att liksom få folk från Minecraft eller Supercell eller Rovi är ju mycket roligare än att få någon avdankad amris från Synga liksom, som inte kan bygga spel. Men, så man måste liksom titta på exakt vad jag håller på med och vilka jag konkurrerar med i det jag håller på med. Och löneläge också. Ja. Generellt så är det ju mycket, mycket högre löner där borta och mycket hårdare konkurrens. Så att alla IT-proffs egentligen är mycket svårare att få tag på. Speciellt om man kommer som ett litet, lokalt och okänt bolag över till Silicon Valley, så är det väldigt svårt att attrahera folk som då ska lämna Facebook och andra jättebolag som är starka brands liksom hoppa över till dig. Så att, och det är som sagt jättetuff lönekonkurrens också. Så att, att ha utveckling här tror jag inte alls är fel. Men sen när man ska hålla på med sälj och marknadsföring, då är det kanske en stor fördel att vara där borta. Men där blir det snabbt väldigt dyrt och då kan sådana här personer kanske vara bra att ta hjälp av för att hålla ner kostnaden lite. Vår modell som vi jobbar med våra portföljbolag är att vi uppmuntrar dem att inte rycka upp rötterna. Det handlar inte om det. Men vi måste få kärnteamet att sätta sig i Silicon Valley. Och det är, vi vill alltid ha en grundare på plats. Och vi vill att det ska bli ett amerikanskt bolag. Det är lite hygienfaktorer där borta så man kan attrahera rätt talang där. Och jag tror och nu blir det väldigt mycket Silicon Valley fokus, men jag menar, det är jättehård konkurrens om talangerna. Det är den största bristvaran i Silicon Valley. Det finns ingen brist på pengar, men det finns brist på människor och kompetens. Sen, samtidigt finns det de bästa kompetenserna finns där, men alla vill plocka dem. Och jag tror för att bygga ett globalt bolag idag, så behöver du en del av den talangen. Du kan plocka människor, även om du bygger spel, så kan du plocka några som har byggt Google skalbar infrastruktur till ett bolag eller LinkedIn eller vad det nu än är. Men du kan också attrahera talang i volym på ett helt annat sätt här i Europa. Så tar vi till exempel Pressy som är ett av mina portföljbolag. De är 35 personer på huvudkontoret i San Francisco, men de är ungefär 150 i Budapest. Där är det rätt billigt. Från 22 länder i världen som de har lyckats attrahera dit. Där är de ett coolt bolag som kan attrahera väldigt mycket talang medan de konkurrerar med många, precis som du sa, i Silicon Valley. Men jag tror att det finns massa så här logiska argument och de är bra och man kan göra dem. Och de är lite olika för varje bolag också, hur tidigt och hur sent det ska vara. Men vad jag ser när jag träffar entreprenörer är att i hjärtat så vet alla precis när det är läge och var man ska åka. Och det viktiga är det enda man behöver tänka på är att inte ta hänsyn till något annat. Man får inte tänka på vad som är bra för familjen eller bra för de anställda. Man får bara tänka på vad är bäst för bolaget. Och jag kommer ihåg när Jonas och Filip flyttade till Moskva för att köra igång Avito. Då flyttade de med nyfödda barn till Moskva. Det känns ju ganska irrationellt. Ja, men det finns en konsekvens av den aggressionen också. Då sätter man den. Och det är alla de här mötena emellan när man sitter med entreprenörer och bara vi tror vi kan få med oss hälften av de anställda, men en del har ju precis fått in barnen i skolan. Då är det bara, yes and you will fail. Varje gång. Men det håller jag helt med om. Jag menar, är du entreprenör och bygger ett bolag? Bolaget är i centrum. Jag menar, det finns ju många nivåer av det här applicerbart utöver internationaliseringen. Det är liksom, vad är min roll? Vad ska jag få titeln? Men det spelar ingen roll. Är du entreprenör så ska du ha den rollen som vad du kan hjälpa bolaget bäst framåt. Och du ska göra de stegen om det nu är ta sig till Moskva eller till San Francisco eller vad det nu än är, om man vill lyckas. Men det är lite grann. På svenskgrundade bolag som är internationellt framgångsrika nu så kan vi ju se två olika strategier. Vi kan ha den så kallade SoundCloud-strategin där de byggde väldigt medvetet en stor närvaro i Europa och övriga världen och sen verkligen i styrka gick in i USA. Eller då Prezi med Peter Arvai i spetsen som ju skrev en väldigt bra artikel. Ni kan googla på den i TechCrunch om just att tar man inte Silicon Valley så finns man inte, utan det måste vara första steget. Vad säger ni om de olika strategierna? Beror inte lite på vem man är också. Alltså vilken marknad man riktar sig mot och liknande kan jag tänka mig. Jag tycker just i SoundClouds fall med Alexander och teamet så var det visst. De flyttade till Berlin för att de tyckte det var kul att bo där. Det var ballt. Det var ett ganska personligt beslut. Men sen så drog de ju väldigt fort in amerikanskt riskkapital och Sequoia och liksom hamnade i liksom en elitliga där det blir lite grann. Det spelar faktiskt ingen roll längre var de bor. Så de bröt sig igenom det där. Så de är mera undantaget än regeln tycker jag. Ja, det skulle jag också vilja säga. Men det är väldigt, alltså, om vi, Silicon Valley. De bryr sig inte var du kommer ifrån där borta. Jag menar,
Har du proof points som bevisar att du har någonting som är relevant, så spelar det roll om de kommer från Sverige eller Kina eller vad det nu än är. Har du väldigt mycket traction, så bryr man inte sig om heller att bolaget är baserat någon annanstans. Jag menar Rovio eller Supercell eller vad det nu än är. Så kan du lyckas bygga det momentumet på annat håll. Ja, men det är ju jättebra. Men det är undantagen. Det är mycket större chans att lyckas bygga det momentumet i Silicon Valley. Ett problem som jag kan se så är att jag upplevt bland vissa svenska entreprenörrådgivare och ängelinvesterare att man har ett väldigt lokalt perspektiv här i Sverige. Jag kan ta min startup Dramatify som exempel. Vi jobbar ju i en extremt global industri där man exempel i princip gör samma sak på alla marknader. Och ändå så har vi fått då rådet att ja, men bör ni inte bredda er till byggbranschen, den har ju väldigt mycket likheter med film och tv som ni vet, istället för att liksom, och satsa då på Sverige och kanske Finland och Norge än att gå globalt. God damn it, sådär. Du behöver en ny styrelse fort. Nej, det var inte styrelsen utan det var ju såna här rådgivare vi har mött. Och jag satt så här, what? Och det här är alltså människor som då ger råd och investerar i svenska startups. Det är tryggare att köra lokalt så att, och de känner säkert till det lokala mycket bättre. Mm. Och då är de kanske bäst kapabla att ge råd om lokala aktiviteter. Ja, men jag skulle också säga att det bästa rådet måste vara att inte ta råd. Jag menar, hur ska rådgivarna kunna veta? Menar, någon kommer säga 140 teckens sms utan betalning. Det låter ju skitdåligt. Det gick ju bra. Kasta fåglar på grisar. Det låter ju helt värdelöst. Jag får inte beskriva det för mina kollegor i London. De bara, det är skitspel. Det har gått så dåligt för det där bolaget. Det gick ju jättebra. Ja, ja. De hade 52 fails innan de lyckades. Ja, exakt, och vi följde alla de 52 failen. Och jag menar, man vet ju inte som rådgivare. Inga rådgivare kan ju veta. Och så kommer någon från byggbranschen. Kommer han rekommendera byggbranschen? Nu vill jag ha lite råd från er. Hur börjar redan från första pitchdäcket för de publiken som sitter här? Hur börjar jag planera globaliseringen redan från mitt första pitchdäck innan jag ens har kodat en rad? Vad säger ni? Jag skulle säga att jag tycker det absolut viktigaste som de flesta entreprenörer inte gör, det är ordentlig konkurrensanalys innan man gör sitt eget pitchdeck. Gör en app, kolla alla andra appar som gör samma sak så du vet vad du pitchar emot. Mm. För när du väl träffar en investerare så har investeraren sett alla de andra apparna eller SaaS-tjänsterna eller big data-lösningarna och kommer att sitta och jämföra, för investeraren är ju inte en expert eller programmerare så han måste ju titta på relativa värden. Hur attraktiv är du till annat? Det kan man göra mycket mer av. Det finns de som säger att om du gör en för bra konkurrensanalys då kommer du aldrig starta något. Då blir du så deprimerad. Okej. Okay. Okej. Okay. Så jag skulle säga så här. Jag screenar rätt många bolag. Jag tittar på säkert 1000 europeiska startups varje år. Och vi har kunnat välja 3 eller 4 om året av det inflödet. Det jag ofta saknar är en lite större blick. Det är väldigt ofta, vad ska man säga, antingen så är det en djup beskrivning som inte relaterar till produkterna överhuvudtaget. Och så du vet, det är mycket. Så därför förvänder jag på det istället och säger, här kommer ett par bullets som jag gärna vill se. Först är det problem opportunity. Vad är det för pain points? Vad är det för smärta du adresserar? Eller om det är ett vitt område på kartan. Vad är det? Vem är den målgruppen? Vem löser du någonting för? Nästa är, hur löser du det? Vad är din produkt? Och jag vill ofta se produkten tidigt. Jag vill se någonting, även om du är väldigt tidigt ute, så gör lite wireframes eller någonting så jag får en uppfattning om hur du tänker i att adressera det. Nästa är, hur stor, och det här tappar man ofta och pratar om internationalisering. Hur stor är den här marknaden? Och gör hemläxan där. Jag menar, om man räknar, ibland så ser man saker man räknar baklänges och säger men det här är en jättemarknad. Men vad betyder det? Är det 100 miljoner kronor om året som de omsätter? Ja, men det är ju faktiskt inte ett venture fundable company. Det är för litet, det är en nisch. Det måste vara en mycket större marknad. Och vilken slice och vilka är de som du ska gå till? Och ibland så vet man inte allting. Ibland är det lite större och det är fine. Men att ha arbetat igenom det så att när jag sen gör back of the envelope matematik säger jag okej, okay, din assumption är baserad på att det finns 50 miljarder människor i världen och alla ska använda den här fotoappen eller vad det nu är nära. Så arbeta igenom det och sen så competitive landscape.
Tycker också många missar. Nu blir det här lång. Ja, men jag skulle lägga till en sak. Det där är, för det där är bra. Jag har några till. Men... Vänta, det där är base 101. Men om vi pratar om det som man inte ser tillräckligt ofta, så skulle jag säga, kom ihåg vad ni än gör. Och det är även om ni precis har börjat. Mät resultatet. Om det fanns så är att det är 3 konsumenter som har gått till appen igår, då skriver ni 0 och sen 3. Då är det en utveckling. Och sen så kan ni fortsätta mäta den utvecklingen varje dag. Procentuellt sett väldigt bra utveckling. Ja, det är fantastiskt bra. Min poäng är att väldigt få investerare vågar ta konceptrisk. Så man vill ta mätbar risk. Mm. Absolut. Och det är en av poängerna. Momentum i din utveckling och att visa att du blir bättre. Förra veckan såg det ut så här. Så här veckan såg det ut så här. Vi fick så här många nya användare. Vi har lärt oss det här om deras beteende. Absolut. Competitive landscape, mycket djupare, mycket tydligare. Och vad många missar är att men ingen gör det så bra som oss. Det finns ingen. Jaha, men jag träffade ett bolag förra veckan som gör det där. Mm. Det är väldigt vanligt. Att gå lite djupare och förstå vad de gör och varför ni är bättre. Inte bara säga att ingen gör det, utan vi är bättre på grund av det här och det här. Det här är varför vi kommer ta den här marknaden. Ragnar, ni på Lodo Impact har ju varit fenomenala, måste jag säga, med, vad är ni, 10 anställda nu, 50 000 kunder i 180 länder, om jag kommer ihåg. 80 000. 80 000 nu till och med. Det var förra 50 000 var igår. Ja, precis. Det var igår. Hur har konkreta strategin varit att ni har kunnat utvecklas så fort och spridit det i så många länder? Användarvänlighet, skulle jag säga. Så vår tjänst var från början lite smidigare att använda än alternativen. Och det gjorde att vi fick snabbt ganska mycket traction och många användare, många bloggare som skrev om oss. Vilket resulterade i att vi hamnade högst på sökmotor rankings. Och det har hela tiden liksom rullat på efter det. Mm. Och vi försöker hela tiden se till att produkten är så användarvänlig, så smidig som möjligt. Och det är en väldigt tekniskt avancerad produkt, så det är inte lätt. Men lyckas vi lite bättre än konkurrenterna, då har vi en stor fördel. Nikolaj, du jobbar ju i Silicon Valley. Vad ser du för skillnad mellan konkurrensen mellan svenska och europeiska entreprenörer, eller så här, svenska entreprenörer i konkurrensen med andra utländska entreprenörer? Är vi bättre, sämre, likadana? Hur de konkurrerar står sig i Silicon Valley, ja. Menar du? Om jag ska uppriktigt så det är hyfsat neutralt, skulle jag vilja säga. Och det finns många, alltså vi svenskar har en syn på att folk har en väldigt god bild av oss. Mm. Och det stämmer. Men man bryr sig inte så mycket om det i Silicon Valley, utan man bryr sig mer om vad du gör. Gör något som är relevant, som löser ett problem, så får du attention. Och i det sammanhanget så tycker jag att svenskar är lite mindre närvarande. Mm. Våra nordiska grannar är mycket bättre på att ta sig dit. Fransmännen är extremt duktiga. Mm. Irland är otroligt duktiga i jämförelse. Men det är mer att de kommer dit och det är presence. Så jag ser väldigt mycket mer bolag från de länderna än från Sverige. Så det är ju jätteintressant faktiskt. Mm. Eftersom vi slår oss lite grann på bröstet just nu att vi har så många bra startup. Men man måste tänka på, för mig som också reser runt och jobbar med företag i hela Europa i alla fall, att alla länder slår sig själva för bröstet och tror, precis, att de är faktiskt en statistisk standout. Mm. Och jag menar, vissa länder kommer ju till på slogan som liksom, vi är Skandinaviens huvudstad. Hur tror du det känns om man sitter i Oslo i Köpenhamn? Men här, vad är måttstocken för det? Liksom? Ja. Så, jag tycker det viktiga är att själv göra någonting väldigt bra, inte var man kommer ifrån. Absolut, och det är en krass pragmatisk syn där, att göra något relevant så lyssnar vi. Jag menar, folk är intresserade av någonting som gör världen bättre, effektivare, vad det nu än är, va? Och har stor impact. En viktig poäng som jag skulle vilja göra, just med tanke på Load Impact, som verkligen är en inspiration, borde vara en inspirationskälla för många entreprenörer, är att det gäller också att lägga 99% av all tid på produkten och kunden. Inte sitta och tänka på investerare och styrelse och framförallt inte värdering och så här grejer. Jag fick ett samtal i förra veckan, en amerikansk hedgefond som var intresserad av ett svenskt bolag som inte hade tagit något riskkapital, och så ville de sätta in pengar. Frågade, hur mycket vill ni sätta in? Ja, vi skulle vilja sätta in 100 miljoner dollar i första skedet. Ja, det är ju mycket pengar. Det är ingenting man sitter själv och grunnar ut, men de har bara gjort en jävligt bra produkt. Mm. Då löser det sig. Ja. Jag tycker Load Impact är också ett annat bra exempel när du pratar om det här med nisch eller grå. Så det är en produkt som har en väldigt tydlig nisch. Det är väldigt viktigt också att bli global rätt så snabbt, eftersom annars så finns det alldeles för få kunder. Väldigt enkelt.
Och det är mycket lättare att få uppmärksamhet om man har väldigt tydligt fokus. Om man försöker göra lite av varje, då får man ingen genomslag någonstans. Men har man en väldigt, väldigt nischad grej man gör, då är det mycket lättare att få uppmärksamhet kring det. Per, du har en enorm erfarenhet att hjälpa bolag att gå internationellt. Vad är dina bästa tips för att lyckas? Och ser du någon skillnad också mellan strategierna för business to business och business to consumer-bolag? Ja, det är definitivt en skillnad. Men det viktigaste jag tror för att lyckas, det är att tänka på att själva kapitaltransaktionen, det är ett väldigt långt äktenskap. Mm. Och det viktigaste är inte beloppet man får in och värderingen och villkoren. Det viktigaste är att få in rätt personer för det man ska göra för stunden. Och sen så kan det 2-3 år senare vara andra människor. Då måste man vara beredd att cykla ut det i sitt bolag. Men alltså, de entreprenörer som jag tycker verkligen förstår det där, de satsar på att hitta folk de själva matchar upp sig med, så de öppnar upp dörrar som är väldigt relevanta för dem just nu. Inte bara att det ska se glorious ut på TechCrunch eller vara en stor siffra och de här bitarna. Mm. Det tror jag är det allra viktigaste. Och inte liksom heller låsa sig fast vid att man själv tror man vet vad man är värd. Nej. Marknaden värderar det och kommer med förslag och sen får man välja. Sen så är det väldigt annorlunda mellan B2C och B2B. För när det kommer till consumer och consumerappar och tjänster, då kan man ju faktiskt i princip sitta var som helst. Jag menar, Pingdom är ju ett fantastiskt exempel på det, till exempel sitter i Växjö, liksom ett världsbolag. Men B2B och SAS är ju en mycket tyngre sälj. Då måste man ha en säljkår, man måste kunna attrahera en säljkår. Och det är en långsammare venture capital-resa, så den är en svårare. Vilket återigen betyder att man behöver mer nätverk och så vidare. Så jag skulle som B2B-bolag kanske jag skulle vara mer framåtlutad med att snabbt komma utomlands än som en ren apptjänst där liksom distributionen är skött av en mellanhand. Ja, men som du sa innan, vart bolag har unika förutsättningar. Man måste som entreprenör försöka utgå från det. Det är absolut det viktigaste. Men en sak som jag tror är värt att tänka på i det sammanhanget är att vi lever i en väldigt snabbt globaliserande värld. Alltså tempot, om vi bara backar ett par år tillbaka och funderar på när iPhonen kommer, vad det nu än är och hur spritt det är nu. Och internetaccess och så vidare. Och det har gjort det väldigt lätt att bygga saker som appar och få distribution i hela världen om man sitter i Finland eller Sverige eller vad det nu än är. Men vad som också har hänt är ju att bolag som sitter mitt i San Francisco eller i Palo Alto eller vad det nu är i Silicon Valley, de kan också nå hit. Mm. Så bottom line så handlar det om att skapa bästa förutsättningar att exekvera. Och kan du skapa det här? Jag menar, gör det. Du har fördelar genom att kunna attrahera talang på ett annat sätt och kultur och kopplingar och nätverk och allt vad det nu än är. Många bolag behöver kanske finnas i Silicon Valley och här, vilket är det jag ofta tror på, för att man förlorar väldigt mycket på att rycka upp alla rötter var man startade. Mm. Men återigen, du kommer tillbaka till skapa bästa förutsättningar att konkurrera globalt från dag ett och hur du exekverar på det. Och det är en kombination av de du kan anställa, de investerare och advisors du kan koppla till med rätt kompetens. Och jag vill bara förstärka det du sa, att hitta, välja investerare. Det viktigaste är inte pengarna, det viktigaste är deras erfarenhet. Och jag skulle också vilja lägga till dock till det då, 2 ganska konkreta råd. Det väldigt viktigt är att komma ihåg att det absolut dyraste kapitalet, det är ju equity-kapitalet. Det absolut billigaste kapitalet, det kallas kundintäkt. Och de bästa bolagen byggs med väldigt lite extern kapital. Och det gäller att förstå att det är samma ekvation. Så när man sitter där och funderar på hur ska jag prissätta min SAS-modell? Ska jag börja med ett insteg eller börja med en konsulttjänst? Hur ska jag prissätta min app? Ska jag vara premium, paidmium, inpay? Så måste man sätta det i relation till hur mycket riskkapital behövs då för den här resan. Därmed hur mycket äger jag bolaget när jag är klar? Och den andra biten, till exempel med höga löner i Silicon Valley, det är sant för headhunten, men det är inte säkert att det är sant för entreprenören. För om entreprenören kan ta in 50 miljoner dollar till 250 miljoner dollars värdering där och 10 miljoner dollar till 100 miljoner dollars värdering här, då kan han ju betala 2,5 gånger högre löner för samma utspädning och plus ha pengar kvar i kassan och käka en god middag. Sen vill jag bara säga, det är en annan ekvation. Som jag tittar på genomsnittsbolaget som är lokalt i Silicon Valley, hur mycket pengar de spenderar för att börja hitta product market fit, så är det mindre pengar. Och det handlar om ett par. Dels så gör du det snabbare. Så om du kan göra det 3-5 gånger så snabbt, vilket är ungefär tempot för många i Silicon Valley jämfört med Europa, då spenderar du mindre pengar. Sen är det också en annan
de flesta riktigt skarpa människor, men när de i Silicon Valley, de tar gärna equity istället för att ha en hög lön i början. Lönen kommer sen. Det är när du börjar växa som det blir riktigt dyrt där. Så alltså, det behöver inte vara så att det absolut är dyrare i början, Silicon Valley. När du börjar anställa volym, yes, det blir jättedyrt. Innan vi tar Twitterfrågorna, en snabb från er var. Säg att jag är nybakad student från KTH eller Handels. Jag har en jättebra idé. Jag vill gå globalt. Ska jag pitcha er här i Stockholm och försöka hitta pengar här? Eller ska jag köpa en vägsbiljett till Silicon Valley och försöka där? Det beror på vad det är för idé lite grann, tror jag. Eller? Vad skulle ni säga? Jag tror, vissa idéer ju krävs inte så mycket för att omsätta i praktik och prova. Och då kan man kanske göra det lokalt, hitta en kodare och sätta ner och koda. Jag skulle säga så här, man kan ju bara pitcha på dem man känner, eller hur? Man kan inte gå upp på någon på stan. På något sätt måste det finnas en connection. Så om du då säger att du har gått på KTH, då kanske de första du pitchar på är dina tre professorer. Och sen är det kanske morsan och farsan. Och så man måste sprida det som ringer i vattnet. Och om vad som händer när en idé är bra, att då vill folk rekommendera. Då säger jag, men det där är inte för mig, men du borde snacka med Pelle Jan eller Gurra Erik. Och så sprider den sig. Och händer inte det, då kan du prova nästa idé. Det spelar ingen roll var. Jättebra. Hanna, har vi några frågor? Ingen som vill veta någonting här. Men hörni, inte ens Per. Okej. Då ska väl jag ta ett råd var från er slutligen. Hur lyckas man internationellt utöver det vi redan har sagt? Har ni något mer bra på lager? Okej. Okay. Ett råd är ju svårt. Men tänk internationellt från början. Vad var det Hjalmar sa? Tänk inte .se, tänk .com. Från dag ett. Tänk på att adressera någonting som inte bara är nischat i Sverige och så vidare. Och det andra, börja validera det tidigt på olika sätt. Jag har en tillägg där. Om man ger sig in på en liten nisch så är den troligen för liten i Sverige. Då måste man tänka internationellt. Mitt råd skulle vara att det mest unika man har är sig själv och teamet. Väldigt många riktigt framgångsrika bolag hade en ganska halvdass idé. Men teamet gick all in och gav sig inte och justerade idén under resans gång, så bryr jag människorna först och främst. En sista sak, vi har pratat jättemycket om Silicon Valley just nu, men det finns en stor värld utanför Sverige och Silicon Valley. Vi ser hela Asien till exempel, Afrika kommer med stormsteg nu. Hur ser ni på det? Fantastiskt. Ryssland. Alla behöver en mobiltelefon. Ja. Det är jättespännande och vi börjar se, vi har jobbat mest med från Europa, nu har vi börjat med Asien, vi har etablerat lokala acceleratorer där, men vi ser också att det poppar upp från andra regioner som Mellanöstern. Jag träffade ett företag förra året, 17 ingenjörer i Cairo som gör någonting som är verkligen på världsklassnivå. Jag är väldigt imponerad. Jag börjar se liknande mönster från Kenya och vissa delar av Afrika. Det händer saker precis överallt. En liten varning bara där. Vår tjänst är bara på engelska idag. Mm. Och därför tappar vi en del marknad på grund av det. Men det skulle innebära ganska mycket jobb att lokalisera den för alla möjliga olika marknader. Mm. Och sen har du massor av olika betalsystem som folk föredrar på olika ställen. Så det kan vara ganska mycket jobb att köra lokalisering och försöka täcka upp många marknader. Jag tror det är en viktig poäng, för en av anledningarna till att det funkar så bra att skala från Silicon Valley globalt, det handlar om att du har 30% av världens BNP som en hemmamarknad. Mm. Och i vissa områden har du 50% av världens marknad. Om vi pratar om IT och mjukvara så är det närmare 50% som konsumeras i USA. Så det hjälper, för då kan du bygga economy of scale när du går in i de mindre marknaderna. Mer vertikalerna eller nischade lokaliseringen. Och engelska plus kreditkortbetalningar räcker ganska långt. Då når de flesta engelsktalande marknader. Australien, Kanada, Storbritannien, USA. Men jag måste säga att allt annat lika. Jag är väldigt imponerad av de entreprenörer och bolag som inte följer den traditionella gå till USA-modellen utan hittar andra marknader. För det blir också en annan konkurrensbild. Jag tycker Truecaller gör ett fantastiskt jobb på det. Jag tycker även om de är lite doldis idag, om man tittar på Rebtels utveckling de sista 3 åren, det är fantastiskt. I marknaden liksom ingen bryr sig om, men så byggs det fantastiska bolag. Jag menar, Avito var ett miljarddollarsbolag innan det liksom ens stod en artikel om dem, varken här, let alone i USA.
Och alla de här vägarna är möjliga. Man måste bara våga satsa. Och vi måste välja annat än Norge och Danmark, som brukar vara de här klassiska. Men Norge är ju bra om en oljemjukvara till exempel. Ja. Sant. Ja, du får sista ordet, Nikolaj. Nej, jag skulle egentligen bara haka på tanke på de här råden. Team som tänker internationellt och erfarenhet av det. Tänk utanför att bara plocka in människor som är svenska födda i Sverige. Hitta runt kretsen någon som kommer från andra delar av världen. Det är en av anledningarna också varför det är lättare i Silicon Valley att gå globalt. Det är för att människor kommer överallt ifrån. Och då får du med dig väldigt mycket, tror jag. Jättetack till den fantastiska panelen. Ge dem en hand.